Ja. Hej allihopa och välkomna till en ny kvällsvideo. Yes, ni hade en kvällspromenad. Men ska vi gå där, Robert? Du kanske är så mycket barn. Och det vet jag inte om jag riktigt tycker om. Och i den här lilla promenaden så tänkte jag säga så här. Ni kan ställa frågor till mig i kommentarsfältet. Så ni vet. Yes, ni hörde rätt. Ställa frågor i kommentarsfältet. Ja, ner i kommentarsfältet. Ja. Och där kan ni säga om få lite vad som är för. Ta emot era kommentarer om vad jag gillar. Du kan ni säga så här fråga. Vad gillar du på fritiden? Typ så. Och vilken mat gillar du att äta? Typ så. Nej, för vad jag vill göra. Ja. Men ja, det ser ut som en fin kväll. Det har regnat, ja, men ja, inte mycket. Nej. Och rätta vloggvinkeln, det är perfekt. Är det någon här blekplatsen? Ska vi gå dit nu? Jag tror inte man får gå här, det är jord. Eller vad jord, ja. Ja. Undrar om det är någon här, det tror jag inte. Nej, hemma här i stakethusen. Ja. Nej, det var ingen här. Oj. Nu kanske jag tryckte, nej, jag tryckte ingenstans. Här var vi en gång. Här var jag i en video någon gång, kommer jag ihåg. Lite får ni, hej, någon gång får ni kommentera om jag ska vara här igen och filma. Så ska vi veta att det inte är någon barn här. Och ja, men det är så där också. Alla är typ inne nu för att jag och chilla och så, för det är skola imorgon. Ja, men ändå. Ja, en fin kväll väl. Ja, det är det väl. Ni kan se att det har regnat här. Ja, lite dropp och så. Undrar om ni såg mitt mobilskal nu. Det vet jag inte. Nej, men ni... Ah, jag vet. Jag ser om jag kan få telefon att stå någonstans. Här, oh my god. Perfekt. Nej, det gick inte. Nej. Men då går det inte. Nej, då går det inte så. Kanske någon annanstans. Här. Kanske. Ja, det. Om inte nu kommer... Oj. Oj, förlåt. Bilskål. Oj, där ser ni alla korten och så. Förlåt för det. Nej. Som jag kan ställa jag här. Och det var rätt svårt. Den kommer säkert ramla ner bara för... Nej, det gjorde den inte. Oj, ni ser mina kort så... Nej, det går inte då. Nej. Det var lite för svårt. Den går säkert ställa ner och filma någonstans. Ja, men vad någonstans, det vet jag inte. Och kan lika med sand... Nej, skoja, jag förstår för det. Ja, man är för stor för att leka i sandlåda och så. Det var förr när man bara barn. Jag tror inte vi får gå för det gjort. Ja, de får inte göra det. Rör ej åt den utmaningen. Skoja bara. Ingen challenge för det. Nej, men om ni kan göra, skriva en kommentar vad jag ska göra en jord-challenge. Men just det där videon var ju så här. Ni skulle ställa frågor till mig var det ju. Och så. Om lite vad som helst. Jag tar emot era kommentarer och så. Ja, nu ska jag ge tillbaka igen. Och in och chilla den sista stunden innan man ska olika sig. Ja, det är väl en fin kväll. Sen får jag er frågor i kommentarsfältet. Om ni undrar någonting så kan ni ställa det i kommentarsfältet. Varför jag tar emot kommentarerna. Ja, skriv bara någonting så kommer jag läsa upp i nästa, i en annan video. Ja, ni hörde rätt. Alltså, om jag säger det i en annan video. Imorgon om ni har skrivit någonting till mig. Ja, men nu är jag inne så... Inne än. Ja, snart. Jag ser en rumpa. Nej, skojar bara. Jag ser ingen. Nej, men... Ja. Så kommentera era frågor i kommentarsfältet. Så ses vi i nästa video. Gilla. Kommentera. Renumerera. Dela. Och se på ringklockan. Missar ni aldrig nästa video. Ha det bra och hej då. Och skriva era frågor i kommentarsfältet. Och hej då.